Ditt barns kunskapsresa börjar i förskolan. Förskolan är en pedagogisk verksamhet och undervisningen i förskolan följer skollagen och läroplanen för förskolan och är en viktig del i att förbereda ditt barn för den fortsatta undervisningen i förskoleklass och grundskola. Hej! Jag heter Lisa Hylén och jag är förskollärare i Trollhättans stad. Och nu ska jag berätta för dig varför förskolan är bra för alla barn och vad undervisningen i förskolan kan göra för just ditt barn. Syftet med förskolans utbildning är ju att alla barn ska få utveckla sina kunskaper och värden utifrån den läroplanen som vi har på förskolan. This is all not for eating and so. Inte för att äta. Är det någon som vet vad de heter, de här bären? Rönnbär. Röda rönnbär har vi här. Röda. Ja, och så har vi löv, höstlöv. Det är klart att det är roligt på förskolan. Och det är viktigt att det ska vara roligt på förskolan. Och mycket av det lärandet och den undervisningen som sker på förskolan är ju relaterat till barnens lek. Och till den nyfikenheten och det utforskandet som de är inne i. Det innebär att barnen får möjlighet att tillsammans med andra utforska och lära sig saker. De lär sig samspela och diskutera och hitta lösningar tillsammans med andra. Och det är förmågor som är viktiga i dagens samhälle och framförallt tror jag i framtiden. I Trollhättans stads förskolor jobbar utbildade barnskötare och förskollärare. De planerar undervisningen och arbetar språkutvecklande. Det innebär att de aktivt jobbar med att utveckla och fördjupa barnens språk. Det tjänar alla barn på, oavsett om de har svenska som modersmål eller något annat språk. Det räcker inte att lära sig ett ord eller att memorera ett ord. Man behöver förstå innebörden av ordet. Och så handlar det om barnets vardagsspråk som är det språket du använder hemma men också på förskolan. Det är viktigt att utveckla. Men sen har man också ett annat språk som är det kunskapsrelaterade språket och det är det som används i skolan. Och förstår du inte det när du börjar i skolan, då blir det mycket, mycket svårare för dig att klara de målen du har senare i skolan. Och det jobbar vi med i förskolan. Om ett barns vårdnadshavare inte arbetar eller studerar utan till exempel är arbetssökande eller föräldralediga, då har barnet normalt sett rätt att vara på förskolan 15 timmar per vecka. Men det finns möjlighet för vårdnadshavare att ansöka om utökad tid i förskolan, det vill säga mer än 15 timmar. Utökad tid kan till exempel beviljas utifrån ett barns behov av extra stöd i sin psykologiska eller sociala utveckling. Det innebär ju att barnet får vistas eller få större del av den undervisningen som bedrivs på förskolan. Förskolan får ju också större möjlighet att kunna anpassa utbildningen utifrån just det här barnet eftersom man har mer tid att spela på. Vi kan ju också se i våra dokumentationer att de barnen som har mer tid, framförallt då mer tid än de här 15 timmarna som man har rätt till, faktiskt utvecklar sitt språk i högre grad än vad de barnen som bara vistas några få timmar om dagen gör. Om du vill veta mer om vad som gäller kring utökad tid i förskolan ska du prata med rektor på ditt barns förskola. Läs mer om Stämporten, Loket och alla våra andra förskolor på vår hemsida trollhattan.se/forskola.